God morgon, vänner. Det är tisdag och vi var hemma med barnen igår för att Selma var lite hängig i fredags. Och så vi ville vara på den säkra sidan nu när det är corona. Men jag och Jakob tog 2 test igår, testade negativt. Känner mig dock fortfarande snorig och lite huvudvärk, så jag ska ta ett till test idag eller imorgon. Men jag tänkte, nu startar vi den här vloggen, nu kör vi 2 dagars vlogg. Ni får hänga med på både jobb, träning, vardag. Alltså egentligen inget speciellt. Nu kör vi. Men du är bra på så TV-intervjuer. Som jag frågade dig, ja men vi gick matchen idag då, Frans Josefsson. Det gick bra. Gör du några mål? Ja. Vilket mål kändes bäst och snyggast? Allt. Vilket lag spelar du i? Spelar du AIK? Nej. Djurgården. Djurgården. Har du nummer 40? Ja, nummer 40. Frans Josefsson, nummer 40. Vet du vad jag ska göra nu, Frans? Jag ska ta ett till coronatest. Jag tog ett igår, det var negativt, men jag känner mig inte kry. Så jag tänker att jag ska ta ett till. Men det, vet Frans, det är så äckligt att stoppa upp dem här i näsan. Och var kommer strecken? Här kommer det bli streck. Först kommer det bli ett oavsett. Och, alltså på T. Och sen kommer det, om jag har corona, då kommer det ett till. Okej, so far. Negativ. Skönt. Hästen? Ja. Okej. Okay. Ja. Så, har du klappat lilla hästen? Så, kanske ger en lite godnattpuss. Natt. Så. Selma, ska du till förskolan? Nej. Jo, med Frans. Nej. Jo. Ska du ta på skorna och mössa? Så där är jag från sängen i vanlig ordning. Jag ska ha möte om 9 minuter. Med min, vad ska man kalla det, mentala coach. Jag har jobbat med olika coacher sedan 2017-18. Det var när jag blev gravid med vårt första barn Frans. När jag blev mamma så började jag så här fundera mycket över liksom, vem vill jag vara som mamma? Vad är mina bra sidor och mina dåliga sidor? Vad vill jag ska gå i generation? Jag tänkte att det finaste jag kan ge barnen är att jag är liksom så tillfreds och läkt som möjligt, eller vad man ska säga. Det är ganska häftigt så här att se, för att typ tidigare, när jag var yngre, jag har alltid varit väldigt konflikträdd. Och ibland kanske det hade varit bättre att liksom säga vad man tänker istället för att bara låta det samlas inom en och säga ifrån. Och jag var tidigare när jag var yngre en sån som inte kunde säga nej. Alltså inte så här, ska man säga, inte att jag inte kunde säga nej till typ killar eller så här. Alltså mer så här, jag ville vara med på allt och jag ville inte göra folk ledsna, så att skulle jag typ hitta på någonting med någon så hade jag svårt att säga nej till ena, för jag kände mig dum och jag ville, ja, vet, vara alla till lags. Den sidan har jag också jobbat bort hos mig själv. Och som den integriteten. Och det är så häftigt att se typ barnen nu, eller så här, Frans, han är så tydlig med att vad han vill och inte vill. Och han står upp för sig själv och liksom har jättemycket integritet och är så här, det här vill inte jag, ni ska respektera mina gränser, och jag och Jakob blir så här, självklart respektive dina gränser, du ska få, det är ingen som ska liksom tänja på dem. Olika beteenden går ju i arv liksom. Så att det har varit superhäftig resa, och i dagsläget, typ när jag blev gravid, då hade jag aldrig gått och pratat med någon på det sättet. Så jag tyckte det var jätteläskigt, så började jag att jag bara grät fast jag inte hade något att gråta för. Det var liksom inte ens någon som hade hänt. Och jag känner inte att i mitt liv nu att jag har några särskilt så här stora problem, så, utan jag tycker bara det är väldigt utvecklande att utveckla sitt medvetande, sin hjärna, förstå sig på sig själv.
Det är också så coolt för att när jag började gå hos den coachen jag går hos nu, för det var min massör som sa såhär, du ska gå till den här personen, ni ska snacka. Och vi, alltså vi synkar så bra och jag har gjort såna liksom framsteg med henne. Och grejen är att det sjuka är att vårt första möte med den här coachen, alltså vi sågs första gången 2020, nej 2019. Och saker jag sa då är nu sanna. Alltså det är, de är helt sanna. Saker jag drömde om, som jag ville, hur jag ville ha det. Relationer jag ville reglera. Jobbgrejer jag ville uppnå. Allt det har slagit in. Och det sjuka är att det är såhär, jag kommer ihåg någon sa till mig såhär, att lägga pengar på en mental coach, precis som du lägger på en PT, det kan också generera mycket i ditt liv. Det kan generera, vi säger då att du trivs inte på ditt jobb och så lägger du ut en summa för att du går och pratar med någon och så plötsligt så har du vågat ta det där steget, så plötsligt är du där du vill vara. Alltså det kan ju generera så mycket i ens liv. Och grejen är att det har du verkligen gjort för mig på så många sätt. Nu ska jag i alla fall på ett möte med henne. Jag har ett 2 timmars möte med henne. Det var det. Nu ska jag möta. Nu kokar jag lite potatis. Jag vet inte vad jag ska laga. Jag måste bara säga, jag känner mig rätt risig. Alltså jag tror inte på de här snabbtesterna. Alltså jag vill fixa ett PCR-test. Jag känner mig så hängig. Jag har alla omikronsymptom. Så jag tror inte på det här. Jag skulle verkligen vilja ta ett PCR-test. Jag ska kolla upp det här. Jag känner mig så konstig i kroppen. Så huvudvärk, snorig. Och liksom det går på förskolan. Så jag vet inte. Det känns som att jag inte riktigt tror på det här, men nu har jag 2 stycken visat negativt, så att... Ja, jag vet inte om jag ska testa ett sista hemtest och sen köra PCR. Men nu ska jag laga lite mat på fallet. Nu käkar jag lite lunch, alltså... Jag är såhär sunken jag hemma. Det är helt sjukt. Jag har liksom orkat inte fixa det alls. Jakob skrev nu, han är på väg hem från sin rehab. Och han rehabbar sin axel alltså. Han är nyopererad. Och han beställer faktiskt hem 2 PCR-test ikväll. För vi måste veta om vi är sjuka eller inte. Vi kommer liksom inte, alltså vi kan inte hitta på grejer annars. Jag vågar inte det. Jag litar inte på de hemtesterna. De säger ju negativt så att jag ska ju kunna leva. Men jag vill ändå verkligen veta. Så nu ska jag käka lite lunch. Och... sen kommer han, och jag tror jag ska säga till Sarah som jag tränar med, att vi kanske kan köra typ lite skön yoga bara. För att, jag vet inte, jag känner mig inte 100. Solen skiner, jag skulle hinna en promis också. Och sen har vi alltså kladdkaka hemma från igår som vi bakade. Kolla här, mamma. Kaja! Är det fin? Ska se vad det är i då? Kolla här. Oj. Kolla här. Passar bra till Valentine's. Will you be our Valentine? Yes please, Kaja. Är det för fina grejer? Blush stick. Och då olika råser. Blush. Nice, måste testa. Selma, äter du choklad? Du kanske ska äta. Så du inte spiller. Äter du choklad? Vill du ha mitt också kanske? Oj då, pressar jag hans. Nu är kidsen hemma. Jag låg faktiskt och vila i typ en timme idag. Alltså jag var så slut. Så läste jag den här boken av Dr. Diamantis. Jag bara börjat. Jag kommer hjärtat. Alltså hon är så mammi. Jag kommer gumman. Jag ska inte gå. Men nu ska vi käka lite middag. Ja, jag låg i alla fall och vila förut bara. Och jag känner mig såhär, jag har ont i kroppen och huvudet, så jag väntar på att PCR-bilen ska komma. Så det blir lite käk och mys. Har du tomaten? Tycker du att den är blä? Blä. Blä är blä. Smakar det inte bra? Blä. Gurka. Vill du bada i badkaret och simma? Ska vi gå upp då? Upp och simma.
upp och simma. Nu har jag nattat Selma. Hon är så trött. Klockan är typ 6:30 kanske. Jag har just plockat bort en liten olycka som hände i badkaret. Om ni förstår vad jag menar. När hon badade. Hon satt där och bara, mamma, äckligt. Så nu tänkte jag avsluta för idag. Jag ska glida ner till killarna. Så ska vi ge PCR-test ikväll. Det är lika bra, tänker jag. Och hamnar, om jag och Jakob har nu, hamnar vi ju alla i karantän. Vi hörs sen då. Vi hörs imorgon. Imorgon är det onsdag. God morgon. Jag irar runt här hemma. Jag ska visa upp mina 3 byxor idag som släpps imorgon, tänkte jag, på min Instagram. För att visa hur de sitter och berätta lite om dem. Jag ska jobba hemma, jag känner mig inte helt frisk. Och ikväll får vi våra PCR-test, så får vi se. Vi är lite snoriga och sådär, men alltså Jakob sa det, hade han inte varit skadad, nu hade han lätt spelat match. Alltså i det tillståndet han är. I och för sig så spelade han med magsjuka och fick dropp i USA och spelat, ja, sjukt. Men jag skulle lätt liksom ha jobbat och sådär. Men i och med att jag har förkylningssymptom och stoppar allvar, så vill jag inte heller att min syster ska komma hit och bli smittad. Så att ja, jag ska jobba hemma idag. Nu ska jag möta min ekonom. Jag har lite frågor till henne. Och sen så ska jag jobba hela dagen inför lansering imorgon. Hey everyone, so I just... Nej men gud, jag snackar ju engelska nu. Du vet, jag spelar in en grej till Instagram. Nu vill jag visa er mina 3 byxor som släpps imorgon. Som alla är restocked. Och jag vill bara berätta lite om dem, visa vilken storlek och sådär. Jag inkluderade mina följare. Kvinnor i olika åldrar, olika livsstil, olika kroppar, allting. Och byxorna passar verkligen alla olika typer av kvinnor. Så först ut mina suitpants. De är high-waisted, flare, lite stretchiga ändå. Jag tycker det är perfekt stretch. Fickor passar till allt. Du kan ju köra dem till ett linne, till en topp, till sneakers, till klackar, till vår, till vinter, date night, utekväll, jobbet, you name it. Jag bär storlek extra till dem och de är true to size. Men jag skulle säga, ligger jag mellan 2 skulle jag nog hellre gå upp en. Men, jag vill inte rekommendera fel, men det är nog vad jag tror jag skulle gjort. Och sen då, mina grey washed denim. De är de stretchigaste jeansen någonsin jag testat. Min svärmor har 2 av dem för att de är så sköna. Jag kan liksom squeeze in en 32. Jag är en liten 34, men 34-erna sitter bättre. Och jag tycker de är skönare. Men de är liksom raka i modellen, höga i midjan. Alltså alldeles, alldeles perfekta. Jag älskar den här silverknappen för jag tycker de stoppar in lite. Jag har ju designat mina drömjeans. Och sen måste jag visa det snyggaste av allt såklart. Kolla vad jag står där. Älskar dem. Funkar också att klä upp. Jag hade dem till en jättefin blus i fredags. Funkar till t-shirt, till linne. Det funkar till stickade tröjor. Det funkar till vanlig t-shirt. Det funkar med klackar, med sneakers, med tofflor. You name it. De är magiska. Last but not least. Okej. Mina leather leggings. De har sålt, alltså jag tror jag har sålt 10 000 par. De är så populära. De är så sköna. Det finns inga skönare byxor. Jag bar dem hela min graviditet med Selma. Inte hela, men stora delar. Jag hade dem först i min vanliga storlek, för de är jättestretchiga. Och sen när jag fick en mage så gick jag upp en storlek. Man kan ju också gå upp 2 storlekar. Eller 3. Whatever fits you. Men, nu ska jag visa dem. De är så sköna. Och du kan använda dem om du ska på date night, om du ska leka med kidsen ute, om du ska... Alltså vet du kan använda dem till vad som helst, för att de är bäst. Kolla på det här. Här får du se midjan. Alltså de är så stretchiga i midjan. Alltså det här är den bästa byxan. Och alla som har dem vet det. Sen vill jag även säga att min printed zip, den här tröjan, kommer också nu imorgon då, torsdag. Så när ni ser det här så lanseras den i torsdags. Och alltså, den är så fin. Jag kan inte vänta på att åka till fjällen och bära den här. Eller bara gå runt och mysa i hemma till antingen de här byxorna eller mina superpass eller denims. Den är så fin. Okej, det är väl dags att göra lite lunch då. Vad blir det idag då? Vad har den här mannen köpt hem? Här har vi apelsiner, avokado, bananer. Gillad kyckling. Jag tror att det är kyckling. Jag äter så mycket kyckling med det. Okej. Svamp är gott att steka. Broccoli är ju där gott också att köra lite i ugnen. Jag tror vi kör broccolin ikväll. Då kör vi, steker lite svamp nu. Gör lite sallad. Du Jakob? Ja. I'm recording. Alright.
So don't get here naked. Jag undrar, vad tycker du om att vi steker svamp och så gör vi sallad och så tar vi för kycklingen. Har vi quinoa tror du? Ja, det är svamp hos oss ikväll. Okej. Okay. Då blir det ingen svamp nu. Nej. Nej. Men då blir det quinoa nu då. Nu ska vi skita quinoa och köra quinoa. Quinoa. Kanske inte quinoa. Ska vi skita quinoa? Och köra sån här broccoli. Broccoli, ja. Du ser, han vill alltid ta över. Stima lite. Okej. Okay. Sköt det du. Sköt det här du. Det där är mina. Varsågod. Nu ska jag visa en grej. Våran son. Oj, är det reklam? Han leker att han är han på tvn, Jay. Så han tar på sig fotbollsskor. Nu leker han att han är Jay. Vad gör vi? Vad gör vi? Nu kör vi! Vad gör vi? Nu kör vi! Vi badar! Nu kör vi! Bada! Nu ska vi bada! Där pysslar vi med ikväll. Vi sitter och knyter band. Jag har kopplat mig båtknutar och hur man förlänger. Det är bra att veta. Vi ska hoppa landkang. Exakt. Vi har fortfarande inte fått svar på vårt PCR-test så att vi väntar. Men nu tänkte vi bara chilla här. Jag tänker att jag avslutar vloggen med när jag får svar. Så vi ser om vloggen slutar med karantän eller freedom. Vi får se. Godnatt. Vi mår i alla fall bra. Hej vänner. Jag tror ni vet. Jag har på hjärtat. Positiv. Jag har covid igen. Eller vi. Som jag trodde. Mina snabbtester stämde alltså inte. Precis som min magkänsla sa. Så. Nu börjar karantänen. Det är torsdag. Vi går ur karantän nästa vecka på måndag. Nu blir det mys med familjen. Tack för att ni kollade på den här vloggen. Och glöm inte bort att kommentera. Och prenumerera så ses vi nästa vecka. Får vi se om ni får följa med på vårt karantänliv eller om ni får följa med ut när jag blir fri. Puss hej.